Jaha, idag är det här i. Ja. Vi har polare i skogen. Vi ska ut och åka RZR idag. Vi ska lämna den här imorgon, så vi var ju tvungna att ta en sista tur. Ja, så är det. Så nu ska vi ut och fläska lite. Och eftersom det bara är du och jag, ja, så lämnar vi storkameran i bilen. Mm. Och så drar vi på äventyr. Amen. Med GoPros och DJI-kameran. Jag har nollat trippen. Har du gjort det? Amen. Fan vad bra. Ja, nej, men då ska jag bara slänga på mig lite varma kläder så drar vi. Ja, kolla. Jag är klar. Tappat som barnmössa. Bästa någonsin. Men jag kan inte ha mössa för jag ser helt idiotiskt ut. Men Liv fick hjälpa mig att sätta på mig mössan nu. Perfekt. Kul. Det är sånt här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Kolla, du har fullt på bilen i grejor. Vilken jävla smäll! Vem var det? Vem var det som kastade? Jag måste säga, jag tycker inte fysiken var Börje. Han är så jävla dålig. Okej, vi står här med Anton. Anton, du fick ju se det här spektaklet. Ja. Hur kändes det, tycker du? Jag tror han bröt nacken först. Alltså. Jag är som en galning. Men nacken är klar, va? Den är helt. Jag är inte skramat, tyvärr. Ja,
Nej, jag tyckte det kom lite snabbt. Ja, lite. Men det är tur, vi har tre. Åh, oh, shit alltså, vilken jävla soppa. Ja, nej men det här var ju kul. Vilken dräpardag, Liv. Alltså, hur många fler sådana här moments ska det vara innan du ser bekantskapen där? Vad var det sista? Vi pratade nyss med Robin McAvoy. Mm. Vad sa han då? Vad den gör, låna inte ut den till Liv. Och då tänkte jag så här, fast nu har jag tjatat så många gånger på sig. Men tänk om jag hade kunnat någon gång vuxit upp från att vara 12. Då hade vi kunnat haft det trevligt som helst idag. Ja. För grejen var ju att vi skulle åka på den här lilla... Vi skulle åka på den här. Och jag var uppe och åkte. Du ser, det är lite kladdigt där borta. Det är jag som har varit. Jag tycker jag var högt upp. Mm. Jag tyckte jag laddade fullt. Och sen var det Livs tur. Då tänkte jag att han kommer ju där bortifrån. Ni såg ju det här nyss. Men vi ska gå igenom vad som hände. Här var nog problemet. Ja, det lätta här. Och då var jag rädd och bromsade. Och så gick jag upp här i vallen här. Ja. Och då var det liksom så här lite. Så här. Typ något sånt där. Ja, precis. Ja, skadorna på den här då. Det här. Den där mår lite dåligt. Man kan säga att vi har negativ camber ungefär 20 grader. Nej, inte riktigt, men nästan. Och sen är det lite skrapat så här och grejer. Men det är inte så farligt. Backspeglarna, de rök. Och sen är det taket där lite. Men vi filmar ju på alla kameror här. Vi kan inte stänga av den här. Så. Nu åker jag hem och redigerar. Tyckte jag. Oj, oj, oj. Några sista ord? Den är full tankad. Ja, jag ber så hemskt mycket om ursäkt i hela världen för min okörgudlighet. Ladda fullt. Jag ska aldrig låna någon annans grejer. Hej då Anton! Vi hörs! Vi är tillbaka, vi har haft ute, vi har kört nonstop i flera hundra timmar. Det känns asbra, Liv har kört asmycket, han har hoppat och han har grejat. Nej. Nej. Det hade kunnat vara så. Vad har vi gjort istället? Ja, vad ni än gör så lånar aldrig ut någonting till mig, någonsin. Alltså inte ens om det är en jävla kanon. Hur alltså, många meter kom du? 250 kanske. 30 sekunder. Ja, på sin höjd. 30 sekunder och 100, ja, 200 meter kanske. Ja, kanske. Sen voltade jag. Kolla här. Ja, vi ska köra en liten walkthrough här. Alltså jag har hört talas om negativ camber, men det här är det jättemycket. Men, och sen lite skrap och sådär. Men det viktigaste faktiskt är att du inte gjorde illa dig. Du hade ju lika gärna kunnat fått ut en armjävel och bryta i armen. Ja, men jag har ju voltat så många gånger med sån här så jag vet ju att man ska hålla i sig. Du hör ju själv. När man har rutin på hur man ska göra när man rullar så... Ja. Ja, här har vi lite rester också. Lite backspeglar då. Ja. Men... Vad fan. Det viktigaste är att man har kul. Det viktigaste är att man har kul. Nej, det är så jävla illa alltså. Jag ber om ursäkt i världen. Till alla mina släktingar som får betala det här. Ja. Nej, du gör det ju inte med flit. Nu blev det lite tokigt bara. Men det är lugnt. Vi lånar något nytt nästa gång. Ja, men då, jag filmar. Jag ska aldrig mer köra någonting.
i hela mitt jävla liv. Just det, hjälmarna, då ska vi inte ha kvar. Skönt att de studsar då. Ja, nej men fan vad bra. Då har vi fått en viral video. Det här kommer bli jättebra. Nu spelar vi upp den här några gånger, 40 gånger ungefär i rad, till lite musik. Till sköna ljuva toner. Skämmas jag dör. Nej, det är så bra. Du, har vi lagat? Ja, vi har kallriktat den för att det ska kännas lite bättre att lämna tillbaka den, så att de i alla fall kan rulla den ut och in utan att... Ja. Men här, vi har gjort den stora servicen på här också. Den är inte ens trasig. Nej. Det här är den fina sidan. Nu är den som ny, skulle jag säga. Vi putsar bort. Jag var ju nere i lite så här lerbad också. Första filmen tillfället. Jag kan säga att det var lite svårare att få bort. Det är lite geggamoj att ta med fan med överallt. Kan vi putsa bort? Här har hänt något. Kan vi börja? Nej. Jag tror det blir bara mer skador. Alltså. Jag har ju en känsla av att den här kommer ligga ner upp och ner fler gånger än bara nu när du åkte. Ja, jag ska ju låna den när jag kommer i sen. Nej. Tror du? Tror att Robin bara... Liv, kom, vi ska köra lite. Ja. Kör. Du är en intellektuell människa, en intellektuell person. Du lever med dig. Kalla mig galen och sjuk i mitt huvud och stördes i staden. Men du, jag är van vid Tibet under fikar av dagen. Och svaret är att jag har blivit tappad som barn. Ja, du borde backa baka, kan bli tagen av stunden och av allvaret. Och då skyller jag på den här känslan i magen och ställer mig naken. Men jag har blivit tappad som barn. Ja, tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Ja, du kan bli förbannad ibland och irrationell. Det irrationell. Det vet jag.